Idag blir det en roadtrip. Åka ner till Overland Experten och kika på deras taktält samt montera ett på min bil. Det ska bli riktigt trevligt. Det är en tur på 5,5 timme enkel. Så jag struntar i att filma resan ner och så kör vi bara när jag är framme. Sen så blir det nog bra. Nu kör vi! Så, precis kom jag fram till Overland Experten. Står i deras showroom här, alltså det är riktigt ballt. Så de har ju en hel del olika tält. Hårdskal, mjukskal. Så här kan man ju testa det tältet man är intresserad av. Och se om det är någonting för en själv. Och det är Wildland taktält. Här har man en liten bil. Light Cruiser. Och här är den som jag ska kika på. Desert Cruiser 140. Det är ju stort. Det är ingen snack. En rejäl pjäs. Sen finns det pop-up modeller också. Skönt med lift så blir det lättare att få på tältet. Så, det blir bra. Så kan man ju passa in det på båda sidorna. Det är läge att skruva på det då. Cykelkulturen liksom. Att man ska heja på varandra. Så har det slutmonteringen. Det är skönt att kunna slippa verktyg. Så, då är det dags för montering av Wildland Desert Cruiser 140. Här har vi babyn. Och här har vi Niklas som jobbar här. Yes. Yes.
att jobba timme. Jag tar in i bilen. Ja. Expertisen efter drarna kan jag ha. Det blir ju snyggt alltså. Ja, det är riktigt... Ja. Wildlanders at Cruiser 140. Nya uppdateringen här.
Vi går igenom det mer exakt senare. Och här får man ju grym service med montering och allting, så att det är ju inga konstigheter. Framma var det klart eller? Ja, framma var det klart. Framma nej. Vad är det på? Ja. Var det markis då? Ja. Precis. Ska jag sätta på 270 graders markisen från Wildland också på den här. Jag kommer att sitta på den här sidan. Så jag ska skaffa annexet också. Det är den som står här i hörnet. Det är ju en jättepjäs. Det är som ett förtält nästan. Så här sitter man ju rätt gott. Vi ser. Står jag i mitten. Bordstolar. Alltså man får plats med säng. Om man skulle vilja det. Så det blir nice. Och så har man ju tak som man kan sitta ute om man vill också. Så, ska vi sätta upp taktältet för första gången. Landat, det var en lång väg hem, spöregn, 5,5 timme, kolsvart. Man såg liksom inte ens vägsträcken, så det var lite spännande. Jag har inte hunnit tvätta bilen ännu, men det är som det är. Det är det här som är primärt. The Wildland Desert Cruiser 140 från Overland-experten. Så jag satte precis dit stegen. Så nu ska jag fälla upp den för första gången. Så ja, jag har inte gjort det här innan. Så det är en hake på varje sida. Och så är det två här som ni ser. Så. Så tar vi den här också. Även jag som är kort som en pannkaka når ju det här. Det är ju rätt trevligt. Det kan bli jobbigt annars. Så, och det fina, vet inte om ni ser, men det, de har ju uppdaterat tältet, så nu sitter ju faktiskt steghållarna på utsidan. Det är ju betydligt effektivare. Sen är bara en liten knuff. Sådär. Sen har vi lite tillbehör här som jag ska ta och flytta på. Innan vi kan sätta igång. Ska vi se. Det är sprillans då. Jag har inte ens öppnat det. Ska vi se vad vi har med oss. Så jag tar ner det här. Får man med en sån här stol med ryggstöd. Om man vill sitta inne i taktältet och avlasta ryggen. Upplösbar kudde. Och det här är då stag som man sätter på sidorna ifall att det liksom blåser tokstorm. Så kan man liksom snäppa in dem. Jag ska slänga in det här i bilen bara. Ta det på bak. Så. Det här fästet sen. Ja, det ska inte slå emot. Skopåse. Min kära fru står bakom kameran och tittar här. Hon har inte sett innan heller. Så. Nu kör vi då. Det här är spännande. Ska se, jag får nog hoppa upp här. Lite mera papper. De ska vi ta om hand. Så ser inte blåser bort. Ska vi se. Här blir coolt. Ska vi se. Ett snäpp här. Oh. Ska jag säga klick där. Har vi samma på andra sidan.
Man får vara lite djungelgym här. Där. Så. Ska jag korta dem här lite. Kanske lättare utifrån. Som sagt, det är första gången jag gör det här. Där. En sida klar. Och så ska vi se. Där. Andra sidan klar. Och så är det stag i taket. Se, kommer inte behöva träna idag. Så drar man bara ut dem. Så. Och klickar till. Med såna här snabbkopplingar. Så. Så kan man dra bort dem här, slipper man se det. Det fina är att i den här modellen då, så öppnas ju tältet med duken uppåt. Istället för förut när den låg neråt. Jag tar in kameran här då. Så får ni se hur det ser ut. Shit, jag kommer att sova som en kung här. Kör vi lite utvändigt också. Så. Det är ju. Det är en pjäs. Får motsol här, förlåt. Så har du rails på taket ifall att du behöver lite andra saker på. Där ser du. Så ser det ut. Wildland Desert Cruiser 140.